Nej, se det då, Åsa-Nisse. Ja, men snälla pappa. Tyst, han kan sannolikt behöva sig en läxa efter den vansinniga bilkörningen i morse. Simma? Hur gör man när man simmar? Titta! En ny världsmästare! Ser Einar inte själv? Titta! Har Einar någonsin sett någonting så snabbt? Det var Åsa-Nisse. Och han kan inte simma. Åsa-Nisse som ut och tjuvåker, det var väl trevligt. God dag, god dag.